Bilden avslöjar Carola på mysig middag med exet, efter åren isär. Carola och exet syns ihop igen. I 5 år har sångfågeln Carola Häggkvist varit singel, efter uppbrottet från Jimmy Källqvist. Och även om hon är sugen på kärlek, är det ingenting hon tänker skynda fram. Som hon uttryckte till Svensk Damtidning tidigare. Jag är inte ute efter någon engångsvariant och jag har ingen brådska. Jag tror absolut på tvåsamhet, men det måste vara någon som tillför något. Nu syns Carola ihop med en gammal flamma på middag. Så här är deras relation idag. Så är Carola Häggkvist och Jimmy Källqvists relation efter uppbrottet. Det var 2019 som Carola Häggkvist och Jimmy Källqvist bröt upp, efter 5 år ihop. De kom varandra mycket nära, och Jimmy blev som en pappa för dottern Zoe, 14. Åren efter uppbrottet har Carola visat att man faktiskt kan vara vän med sitt ex, och att vänskapen kan fortsätta när kärleken tagit slut. Carola och Jimmy har till exempel fortfarande ett gemensamt semesterhus i Sydafrika, och de umgås regelbundet, inte minst ihop med dottern Zoe. Den är bra, vi har en väldigt god relation och ses titt som tätt. Och så är med i bilden, det funkar jättebra. Vi är jättegoda vänner och hjälper varandra. Det känns skönt, sa Jimmy i somras till Hänt. Carolas mysiga middag med exet, se bilden. Under helgen umgicks Carola och Jimmy igen, då dottern Zoe hade ett musikframträdande ihop med klassen. Idag var det terminskonsert för Zoes klass och jag och Jimmy med alla andra föräldrarnas tonjöt av deras olika framträdanden där eleverna spelar alla instrumenten själva. Och på kvällen blev det mysigt värre, när de bjöds hem på middag hos grannarna i Steninge. På Instagram laddar Carola upp bilder på middagssällskapet där Jimmy ingår, som avrundades med varm glögg framför en öppen brasa i ett underbart vinterlandskap. Visst ser det helt underbart ut.